Jag är jätteglad att jag var där idag. Och då? Jo, Tycker du jag det? är också glad. Det gick väldigt bra det där, tycker jag. Trots att vi åkte fram och tillbaka bara. Ja, absolut. Idag? Det hade varit bra att stanna, men eftersom du hade inte kläder för att sova, då kunde du inte stanna. Ja, därför det är här. Om vi stannar idag till imorgon, det är jättebra. Men vi gjorde inte den. Vi ska göra den här nästa år, hoppas jag. Ja, nästa år är jag inte i Sverige. Varför? För att nästa år ska jag gifta mig. Okej, du ska gifta dig? Ja. Oj, jaså. Jag kanske också. Du ska åka till Colombia med mig. Ja, prata om den. Vad heter det? Idag det kommer mycket folk. Ja, det var 70 anmälda på baslägret. Och så sen det är 70 till som var det i vanliga fall. Så det blir många. Okej, ja. Idag är många. Det kommer också våra ungdomar. Ja. Inte så mycket som är vuxna idag. Tycker jag. Okej, jag ska sjunga vi ska sjunga tillsammans. Okej. Börjar du? En sång som du känner till. Mera Ja. Jesus. Mera Jesus. Mera hans kärleks hjärta giv. Mera hans kraft i vardagsliv. Mera Jesus. Mera Jesus. Mera hans kraft i mera hans kraft i vardagsliv. Mera, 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 mera. Mera, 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 mera. Mera, oh Jesus. Mera, oh Jesus. Mera hans kärleks hjärta giv. Mera hans kraft i vardagsliv.